Nå skal jeg rykte litt. Jeg sa lett om. Rimer. Oi. Jeg har den på bokstøren, så ifall den vil stå kvar der. Men kanskje ikke kan se tillräckligt mycket. Oi, oi, oi. Kanskje kan ställa den på något annat ställe. Här kanskje. Skal jeg kolla den. Oi, oi, oi. Alltså jag gillar det då. Och jag gillar ju gärna när jag filmar istället. Har jag märkt typ. Ja. Och jag vet inte vad jag ska ställa kameran. Krom. Där. Kanske. Blir bra. Nej. Svårt det blev. Jag får ställa den där kanske. Ja. Nu kommer inte ni se så mycket av Hilmer, men det gör inget. Börjar man med borste. Alltså man tar av det som jag redan gjort det. Så det är så. Nej, men jag har redan ryktat honom egentligen. Men ja. Så nu gör jag bara så att ni ser. Borsta lite med manen, för annars är det lång man. Det gör man på hela kroppen. Sen så tar man en ryktborste och skrapa. Och jo, så gör man. Sen man först drar man. Idag blir det inte riktigt en sminkvideo, men ni gillar ju mina videos när jag är i stallet och så. Jag rättar snabbt nu så att ni kan se igen. Jag kan samtidigt prata. Ja. Men jag skulle egentligen göra en sminkning igår kväll, men jag hann inte. För jag hade... Vi skulle typ se på något program. Och så sa att vi bråttom i duschen då. Så jag hann inte det. Om ni hör mig, om ni hör mig nu. Men jag ska... Kanske göra en nu. När jag kommer hem, det vet jag inte. Kommer. Jag kanske kan fläta en flät. Jag har såna här... tofsar. Oj, nu är det säkert jätte... långt fram, förlåt. Jag kör bara en helt vanlig svart gummistubb, ifall ni ser. En svart. Jag kommer fläta pannluggen på honom. Oj, oj, oj. Hilmer, han gillar inte. Jag vet inte varför man. Det blir säkert jättebra. I där skolan så har vi matte. Du. Ja, men Hilmer, jag filmar. Här är han, oj, här är han igen nu. Här är han, wow. Ida kom in så att jag fick avbryta, som ni märkte. Men ja, nu ska jag ta av grimman, men det får jag göra sen. Jag gjorde den här flätan. Hilmer, du kan bara vara lite stilla. Ja, där är han. Wow. Han har väldigt liten box. Krom igen. Och jag kommer kanske göra en sminkning innan jag duschar om jag hinner. För jag vet inte om jag hinner. Jag ska försöka. Oj, vad våt jag var. Jag ska i alla fall försöka. Jag är inte söt, jag är inte söt. Så söt. Hilmer. Född. 2004. 06-24. Mor. Hilma far. Så det är så.
Jag har inget då. Kommen, eller vad är det, kommentatorer? Och där är Ilma. Som jag berättade kanske om förut. Nej, det kanske jag inte gjorde. Nej, det gjorde jag inte. Eller kanske gjorde jag, jag kommer inte ihåg. Hilmars rykting. Bam, bam, bam. Och det där är Hilda. Så drar vi till det. Det är tekniska problemet. Hilda, du kom med. Hilda stor. Oh, la la. Oh, la la. Får du komma med snälla? Du är inte med eller? Jaha. Oh, shit. Okej, nu får vi ta adjö. Adjö. Ja, nu står vi här bland hästarna. Eller ja, åsnan om man säger så. Men jag vill bara säga att detta var den här videon för er. Jag vet jag pratar lite konstigt, men ja, vi kan gå ut lite. Där ingen hör oss. Ja, hoppas jag filmar fortfarande. Ja, men det är typ denna videon. Vi kan gå och hälsa på kaninen. Backe. Där är den. Ni som gillar kaninen. Hej på den. Den är lite rädd av sig. Kändis. Och den har inget place där. Här har den sin mat. Ingen bryr sig. Och där är den vatten. Har det stenat eller? Så når jag inte. Nej, det var jag kollar på hönorna och hönsen kanske. Nej, vad säger jag? Hönsen och ankorna. Nu är det jättesuddigt. Det är i alla fall höns. Det är inte alls höns. Det är ankor. Oj, vad långt bort känns nu, eller för det ser ut så. Så där inne är hönorna. Nu ser jag rätt. Där är en hönan. Och där är de. Kräken. Nej, jag bara ska. De är jättesöta. De har bytt en till hage. Kul, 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 kul. Vad klär man ser där. Vänta. Kolla hönsen kan vara där inne. Oh shit, nu börjar regna. Eller det börjar regna. Lite. Så vi hämtar att jag kommer upp här. Vi kan gå in i sadel. Kan han ha snacka istället? Jag tar den här. Så. Så. Men. Jag vet inte vad jag ska göra här, men liksom man kan bara chilla. Prata i fred. Typ. Ja, men här är jag. Själva så kan man, om man säger så, här i Mulle. Oj, jag har ju filmat in. Zoomat. Ja, min häst. Här är några som har ritat. Inte vet jag vilka det är. Ja, jag vet inte vad det är. Eller gjorde kanske, jag vet. Ja. Men alltså det är typ detta. Ja, men alltså jag har inget här speciellt att säga. Nej, men alltså. Jag är, alltså jag. Jag pratar. Ja, jag har inget att prata om heller. Men ja, det var denna videon. Nej, det kanske kommer fler klipp. Jo, det kommer komma fler klipp efter det här som vanligt. Eller inte som vanligt, men... Ja, ni märker. Be right back. Eller, be right back. Be alltså.